Zuma som fyller med en passningen till Murad som söker Ataşkade som gör mål. Högrytet tar ledningen 1-0. VM Ataşkade gör sitt första mål den här säsongen. Inte helt logiskt att det har börjat med de första 5 minuterna. Men det är också spetsen de har ögat. Och det här, vi pratade inför matchen med spelare som har mer att hämta. Ataşkade har varit bra, men han kan ännu bättre. Lite tur som studsar fram till honom, men där är han iskall sen avslutet. Boman som inte når den. Nu petas den istället till Murad som lyfter den via Sirius-spelare. Det är många touch på Sirius-spelare i det anfallet, men den studsar Örgrytes väg. Och det är William Ataşkade som gjorde 20 mål i division 1 förra säsongen. Som vi har sett, rösta in mål